Att komma ut i naturen, det är väldigt, väldigt härligt och mysigt. Och idag så tänkte vi göra fota. Jag har väl inga planer på liksom vad det ska bli, man säger så. Jag tar väl liksom dagen som det kommer. Och det är väl det som är det fina liksom med att vara ute i naturen och fota. Så att just nu så är jag mellan Södertälje och Järna vid ett område som heter Tveta. Och det är väl inte halvmycket trafik här just det, som ni kanske kan höra. Och jag har precis varit och fota här borta. Så det är en liten fin allé som går där. Men nu ska jag gå bort till ett friluftsområde och se om jag kan hitta någonting fint att fota där. Så, nu börjar vi komma fram hit och jag tror inte att det är precis det bästa ljusförhållande jag skulle vilja ha. Antingen soluppgång eller solnedgång. Men jag tycker inte att man ska klaga. Det ser ju väldigt fint ut i alla fall. Så att se om man kan hitta någon bra kompensation här. Fint med huset där som ligger. Och så speglar sig i vattnet. Nej, men jag tror att jag har hittat några kompensationer som jag kan få till. Jag ska rigga upp kameran så ska vi titta lite närmare på den. Nu har jag hittat min kompensation och jag har då ställt in kameran så att båten hamnar i nedre delen av hörnet här, ungefär här då på kameran. Och sen att horisonten här ligger ungefär så här då i kamerans höjd, man säger så, i bilden. Kan visa annars. Ska vi se om det vill sig. Så här har vi båten. Här har vi sträckorna. Visserligen så kunde jag. Så där så blir det mycket bättre. Får jag med lite av stenarna där i förgrunden. Och jag har ISO 100. Jag har bländare 7,1 och slutare en 125 sekund. Så att jag tycker att vi bara tar och trycker av. Får den fokusera in. Och där. Vart det lite väl många. Hade glömt att göra sådär. Vi behöver bara en bild åt gången. Och då blev ju bilden helt perfekt. Som ni kan se här. Det jag kan ju göra är att jag slänger på ett ND-filter. Och jag för mig att jag har ett 9-stegs ND-filter. Och så jag kan få lite mer utsmetat av vattnet. Men nu tycker jag ändå att vattnet är väldigt blankt och fint. Så att, men vi gör ett försök i alla fall. Tyvärr så hade jag glömt att packa ner självaste filtret. Filterförpackningen, ja, den finns med där. Den är helt tom. Men tur som var så har jag ett 6-stegs filter. Och
Jag lyckades få ner till nästan 1,5 sekund. Lyckades få ner. Och vi gör som så att vi tar och fyrar av och ser hur bilden blir. Vi tar och ändrar drive. Vi ska inte ha tyst. Vi ska ha utlösare 2 sekunder. Så. Ser rätt bra ut. Och. Nej, perfekt ju. Vet du vilken snygg båt. Kanoners. Jag tror att jag ska ta en bild på huset här mitt emot. Och sen ska jag försöka röra mig lite bortåt. Det går som en stig här. Så där, nu jag kommer fram till den platsen som jag ville ha. Och jag tror inte jag kan få bättre bild än så här. Det är riktigt, riktigt nice här. Jag har redan tagit bilden. Eller det vart en liten bracketing av 3-4 bilder som jag kommer slå ihop sen. För jag fick inte riktigt till med ljuset. Men det gör ingenting. Jag har fått min bild och jag tycker den ser riktigt, riktigt bra ut. Oled, oled, off. Ginke, löne, koff. Koffe, löne, binke, bane. Oled, oled, off. Hopp, den vägen. Det var tur att det var den här vägen. För den andra var... Vad heter det? Oj, jävlar. Den andra var en privat väg till ett hus. Så, då har jag hittat min nästa kompensation. Och... Det är mellan de här träden är det. Och så försöker jag få med gräset här och en liten bit av himlen och så träden här borta. Det är väl min tanke liksom med bilden. Då ska vi se nu här. Jag har precis riggat upp kameran. Jag har inte gjort så mycket mer än så. 0,008 sekund. Bländare 4. ISO 100. Jag tror att vi sätter på en bländare 8. Sen brukar jag alltid köra via skärmen. För då kan jag ju se direkt. Här får vi, ska vi se den här, först ska vi ändra kompensationen, för det är helt totalt käpprätt. Eftersom jag har bara en hand och den andra håller jag kameran som jag filmar med, så blir det lite svårt att göra vissa saker med en hand, så att jag ska fixa till det och så återkommer jag strax. Vi skulle ha på en bländare 8. Och
Hur blir du då? Då blir du väldigt mörk. Och då tar vi den ner den. Så. Och då blir det en 125 sekund. Och det tycker jag är väldigt bra. Och jag ser att horisonten är korrekt, rak. Så att det jag tycker då är att vi tar och trycker av. Jag tror nog liksom att det här börjar bli liksom slutet på dagen för mig. Och för jag kommer antingen traska vägen som går bakom mig här. Så kommer jag runt så. Eller så kommer jag att fortsätta vägen som går här då. Och där borta finns det bussar som jag kan ta. Det låter skitbra det. Ja, nu har jag kommit ut ur naturen, så att säga. Så att nu är det bara att traska nu är det bara att ta sina ben till busshållplatsen och åka hem. Men jag tycker liksom att det var bort en jättebra dag idag. Jag har fått, vad jag tycker i alla fall, schyssta bilder. Och ni får ursäkta liksom att det är lite trafik här, så att men jag är ute i civilisationen nu, så att men ja, det är inte mycket mer att säga än att det har varit en bra dag. Jag är nöjd. Och är det som så att ni tyckte att det här klippet var bra, ta ut tummen upp. Glöm inte att prenumerera. Kanske skriva en kommentar. Så syns vi nästa gång. Ha det bra. Hej.